ska du få höra vad som hände när han svarade nej på min fråga. Den här: nu när du ska köpa en ny visp, varför inte skaffa en handvisp med ved? Han svarade nej, nej, nej. Så han köpte en elvisp på nätet och började göra en majonnäs. Han fastnade med håret i visparna som fortsatte snurra med full fräs. Så luggen trasslade in sig och delar av håret blev bortryckt. Sen dess har han stora fläckar utan hår. Det är inte så snyggt. Det vi lär oss är: säg inte nej till en handvisp. Om du gör det får du håret bortryckt. Ska du få höra vad som hände när han svarar ja på samma fråga. Den här: nu när du ska köpa en ny visp, varför inte skaffa en handvisp med vev? Han svarade ja, ja, ja. Så han köpte en handvisp på loppis och började vispa pannkakssmet. Han blev riktigt bra på att veva. Han vässade pennor med enkelhet. Han vässade alla pennor åt grannarna. Han lärde känna Nilssons allra bäst. När alla deras pennor var vassa bjöd de honom med att rida på deras häst. Det vi lär oss är: säg alltid ja till en handvisp. Om du gör det får du rida på ponny. Ja, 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 ja. Säga ja ger nya perspektiv. Jag kan